Ja, det var väl trevligt att vi är den största panelen. Vi är många som är emot den här NATO-verksamheten som har pågått den sista tiden. Och som fortfarande tror faktiskt att alliansfrihet är en mycket bättre väg framåt för Sverige. Och jag hoppas väl att vi ska få några goda idéer här om hur man driver den här kampen vidare i fortsättningen. Jag kommer inte att presentera de här nu inledningsvis, utan när var och en får ordet så får de också tala om vad de heter och vem de är. Och jag tänkte att vi skulle börja med Gustav Nilsson, som är en ung socialdemokrat från Göteborg. Och vi lärde känna varandra vid 1 maj i år. Och då hade han producerat en banderoll där det stod socialdemokrater mot NATO. Berätta lite vad som hände när ni begärde tillstånd för den banderollen. Ja, då är det ju så att för att få tillstånd för att ha med banderoller i 1 maj-tåget för socialdemokraterna så måste man fråga ombudsmannen om lov, vilket vi gjorde, men vi fick ett kraftigt nja på den här banderollen, va? Eftersom att den ansågs splittrande. Men vi struntade i det och körde på ändå. Och vi armbågade oss fram så vi hamnade först i tåget och gick och delade ut flyers med 4 argument mot NATO för socialdemokraternas skull. Och jag kan säga att gensvaret var ju enormt. Alltså, det här var ju ingenting som partiet hade med sig, sina medlemmar eller sina aktiva i. Så. Har du någon tanke på hur det går att driva de här frågorna vidare nu inom Socialdemokratiska partiet? Ja, det Socialdemokratiska partiet har ju tyvärr rört sig från den internationella solidariteten på senare år. Och det är ett perspektiv som vi måste återigen ta in i socialdemokratins själ och hjärta och en av grundförutsättningarna för socialdemokratin. Att vi inte är nationer som tävlar emot varandra, utan att arbetarklassen är internationell. Och de svaga, att vara svag är en internationell företeelse, inte en internationell. Och det är nog där som man bör börja, tror jag. Internationell solidaritet. Bra. Jag tänkte, nu dröjer vi lite grann vid, alla är inte socialdemokrater som sitter här på bänken, men vi dröjer vid detta lite grann. För Inga-Lill Bjartén, du är från Skåne och aktiv inom kvinnorörelsen inom socialdemokratierna. Och hur kände du att NATO-frågan dök upp i valrörelsen? För Socialdemokraterna och för Kvinnoförbundet som faktiskt sa nej till NATO? Ja, jag är djupt besviken på mitt parti. Jag har varit socialdemokrat i mer än 40 år och jag har varit S-kvinna i 35. Och S-kvinnor är ju de som kämpade så att vi inte skulle få atomvapen 65. Så fattade Socialdemokraterna det beslutet. Och nu har de helt frångått detta. Alltså i valrörelsen så blev det en icke-fråga. För detta var ju redan uppgjort långt innan valrörelsen satte igång. Så att det diskuterades överhuvudtaget inte i valrörelsen. Och jag tycker det är förfärligt. Därför så sent som i 1 oktober 2021 tog S-kvinnor i sitt partiprogram att vi skulle säga nej till NATO, att vi skulle säga nej till kärnvapen. Allt detta är borta nu. Och likadant den 5 november så tog Socialdemokratiska partikongressen samma beslut. Är vi förrådda? Är vi vilseledda? Eller vad är det som händer? Men hur jobbar du vidare med denna fråga? Jag lever vidare. Jag ger inte upp. Därför att om jag ger upp,
vem är det då som ska framföra kritiken? Nej, jag kämpar vidare och jag kämpar vidare med egna projekt. Eller det är inte bara mina, men mina tankar är att vi ska göra Bornholm och Gotland till kärnvapenfria zoner, demilitariserade zoner. Och även sträva från att hela Norden ska bli en kärnvapenfri zon. Tack. Walter Mutt sitter här närmast mig. Och ni känner honom kanske som riksdagsman från Miljöpartiet och internationell talesperson för Miljöpartiet. Och du agerade ju självständigt när det här värdlandsavtalet var aktuellt. Berätta. Ja, det stämmer det. Jag satt då i riksdagen för Miljöpartiet. Idag är jag medlem i Vänsterpartiet, ska väl tillfoga. Jo, det var väl egentligen då grunden lades för det svenska NATO-medlemskapet 2016, då riksdagen röstade igenom, tycker jag, på väldigt lättviktiga grunder ett så kallat värdlandsavtal med NATO som fördes väldigt långt in i, mot NATO-medlemskap. Och jag tyckte inte alls att den frågan var beredd ordentligt, och det vet jag också att stora socialdemokratiska partidistrikt ansåg. Och jag tycker det liksom, som att sen har fortsatt efter det, har varit detta att oerhört viktiga beslut fattas på mycket svaga faktaunderlag. Jag tycker ju att vi borde självfallet ha haft en folkomröstning om NATO-medlemskapet, men det var bara tyvärr Vänsterpartiet som krävde det. Finns det några sådana krav nu på folkomröstning? Nej, jag ser inte att något parti driver det aktivt, men jag tycker ju egentligen när den här processen som ju kan bli ganska långdragen med Erdogan och mycket tveksamma avtal med honom, som ju är en despot av samma klass som Putin, det ska vi ha klart för oss, att Sverige och Finland och Turkiet sitter skriver under gemensamma någon slags avtalsliknande papper om utlämningar av turkiska motståndsmän och kvinnor. Jag tycker det är oerhört tveksamt, och jag tycker egentligen att det här borde underställas till slut när den här processen är klar, en folkomröstning. Och jag tycker det finns ju någon politik utanför partipolitiken. Jag tycker det är viktigare än någonsin med en stor fredsrörelse som kan kräva den typen av krav, ställa den typen av krav. Stefan Risenfors är präst i Svenska kyrkan, och vi träffades i Stensjöns församling, tror jag det hette, på ett möte om NATO-frågan under den här processen. Men berätta om din syn på denna fråga. Ja, jag är då ordförande i Kristna fredsrörelsens lokalgrupp här i Göteborg. Som tyvärr har varit en väldigt sovande lokalgrupp, liksom flera fredsgrupper på senare år. Men nu tycker man att nu borde folk rusa till, när vi verkligen börjar tala bara om ett svenskt NATO-medlemskap som kändes så totalt främmande. Och när vi har nu socialdemokrater aktiva här, så tänkte jag att den 15 maj 1982 gick jag med i den stora fredsdemonstrationen inför mötet på Nya Ullevi. 100 000 människor i en fredsdemonstration här i Göteborg. På dagen 40 år senare, den 15 maj 2022, så fattar alltså socialdemokratiska partistyrelsen beslut om att man ska söka medlemskap i NATO. Att det har hänt så fruktansvärt mycket. Och det är någon slags ödets ironi att det råkar då vara på samma dag. Jag pratade med en socialdemokratisk kommunpolitiker som menade att han kunde leva med beslutet, sa han, men han var väldigt kritisk i processen. Och han menade ju att partiet hade märkt att opinionen var så starkt för ett svenskt NATO-medlemskap, och det var helt enkelt därför, för man såg risken att man skulle förlora valet bara på den frågan. Och det är lite illa om makten blir så mycket viktigare än ideologin, tycker jag. Men vad tror du, för valanalyser och sånt där är ju inte klara nu, vad tror du det hade för påverkan då i valet?
Ja, men delvis tror jag man kan skylla på media, för det har ju varit en ensidig... Vi har bara fått militärens syn på den här konflikten. Fredsrörelsen har överhuvudtaget inte funnits med, upplever jag, i nyhetsrapportering allsammans. Och man har också alltså en diktator som Putin behöver på något sätt ett kränkt folk som jordmån. Hitler behövde det, han fick det och blev riktigt farlig. Putin behövde det och han fick det också, för att väst har inte behandlat ryssarna som vi borde ha gjort efter 1989 och senare. Jag tycker man kan jämföra med Kubakrisen i början på 60-talet när Warszawapakten hade placerat ut missiler på Kuba. Kennedy blev rasande. Det var att vi stod på randen till ett världskrig för dem, och världen bedömde det som rimligt att USA inte ville ha på sin egen bakgård ryska sovjetiska missiler. När nu NATO expanderar österut mot givna löften i början på 90-talet, så är det ju inte så konstigt att ryssarna känner sig hotade. Speciellt när vi vet hur lätt det är att ett kärnvapenkrig utlöses av misstag. Och ju närmare de kommer varandra, kärnvapenmakterna, med sina utstationerade missiler, desto större risk är det ju för krig av misstag. Och då råkade det vara så, apropå datum, i natt mellan den 25 och 26 för 39 år sedan, då var det alltså en sovjetisk överstelöjtnant, Stanislav Petrov, som då var tjänstgörande vid det ryska robotförsvaret, som indikerade 5 amerikanska missiler på väg. Han gjorde en egen bedömning och kom fram till att nej, det kan inte vara sant det här. Och tryckte inte på knappen för motanfall. Så han räddade ju världen där. Och jag menar, med artificiell intelligens idag så är ju risken ännu större. Då finns det inte en tänkande människa. Då kan det räcka med en bugg i systemet för att det ska utlösas av misstag. Och ju större risk, ju närmare man är och ju kortare förvarningstid man då får. Gustav ville kommentera det, men kan du vänta tills... Vi har inte släppt in några här personer. Jag tror att vi måste släppa in några till här. Ingela, du har ju varit politiskt aktiv och du är fredsrörelseaktiv. Vem är det som ska ta ledningen i den här frågan framöver? Ja, hallå, är min mikrofon på? Ja. Det hörs ingenting. Hallå? Jag tycker inte det verkar som den är på här. Men jag får låna din kanske. Ja, men, ja, nu så. Fungerar det inte här. Nu fungerar det här tydligen. Ja, i alla fall. Ja, nej, men jag menar, nu har man ju tagit beslut här då, alla partier då, utom vad jag förstår Vänsterpartiet. Även Miljöpartiet har ju varit emot att vi ska gå med i NATO då, va? Men sen har de ju nu skrivit en motion som går väldigt hårt fram, där de ställer krav på att när vi är medlemmar i NATO så ska vi inte tillåta kärnvapen på svensk mark. Vi ska verka för en kärnvapenfri zon i Norden. Och det finns många sådana här krav. Men de kommer ju inte att kunna gå igenom, för det accepteras ju inte, va? Och det accepterades ju inte att Sverige skulle skriva på den här FNs konvention om att göra sig av med kärnvapen. Då fick vi ju ett brev från USAs försvarsminister Mattis om att om vi skrev på det här, eller om svenska regeringen skrev på den konventionen, så skulle vi förlora internationella kontakter och så. Och jag menar, i NATOs deklaration så är det ju väldigt klart att man ska tala med en röst. Och man har kärnvapen som avskräckning. Man är emot den här FN-konventionen och tycker att den funkar inte. Så att det är bara kontraproduktivt. Så att vi tappar ju röst här på det internationella. Vi kan ju inte driva, som Sverige har gjort förut, vi kan ju inte driva kravet på att avveckla kärnvapen. Det går ju inte. Och vi kan ju inte ens, som ju fanns, vad heter, motioner i riksdagen om att vi skulle införa lag, precis som Finland, att vi förbjuder kärnvapen på svensk mark. Inte ens det kunde vi gå igenom i riksdagen.
Det var ju bara för egentligen Vänsterpartiet som då, Miljöpartiet ställde ju också upp på det. Men Vänsterpartiet var ju den enda som var emot det där faktiskt. Alltså, själv är jag inte med i något parti nu. Eftersom vi skulle deklarera lite här var vi står. Men jag är inte med i något parti. Jag är engagerad i fredsrörelsen sedan långt tillbaks. Men jag vet inte hur man ska göra. Alltså, jag håller ju med Walter. Alltså, fredsrörelsen måste bli starkare. Va? Och det civila, vi måste ställa krav på detta. Va? Och dessutom tycker jag det här med militarismen som breder ut sig. Och ställa de kraven när det gäller klimatfrågorna och koppla ihop detta. Alltså, hur kan vi bete oss mot vår planet på det här viset och satsa så mycket när det gäller militären? Och NATO ställer krav på 2%. Det betyder att vi för 2016 hade vi 40 miljarder i försvarsbudget. Nu räknar man med att vi ska ha 103 miljarder i försvarsbudget för att vi ska nå upp till NATOs krav. Vi måste protestera mot det här. Alltså. Och hela den här satsningen på det militära. Det är helt barockt i dessa tider att det är så när det gäller klimat, när det gäller svält. Det kommer att bli en massa flyktingar. Hur ska vi bemöta dem? Ska vi bemöta dem med vapen här? Ja, vi måste på alla sätt få folk att reagera på det här, den här utvecklingen. Men hur exakt? Nej, men det är ju det som vi ska försöka tänka till. Hur går vi vidare? Det är ju det som är viktigt. Va? Om vi nu är för alliansfrihet eller det agerande som har varit, hur hittar vi en väg vidare? Jag vill nu komma till den sista, men inte den minste, av våra deltagare här, Farshid. Jag måste läsa ditt namn. Farshid Ardabili Farshi. Och han är ordförande i Nässjö freds- och skiljedomsförening bland mycket annat. Och alltså internationellt arbete har ju varit någonting som Sverige har satsat väldigt hårt på. Vi har varit medlare i en mängd konflikter. Vi har skickat FN-soldater, alltså, och då talar jag inte om de här. Det har ju förändrats mycket av detta, men den äkta, alltså den blå basken så att säga, de FN-soldater som gick in för att hålla isär stridande parter, men som inte skulle agera med egna vapen eller egna åsikter i konflikter. Och ja, du är från Iran, det framgick av namnet, och där pågår någonting nu. Vad är det som händer i Iran för det första, och sedan glider över till NATO-frågan? Upprinnelse till det här senaste situationen som vi får höra och se i medier och sånt, då är det ju mordet på en 22-årig ung kvinna som enligt så kallad moralpolisen hade fel sorts slöja. Och hon blir arresterad, blir slagen i deras patrullbil och man slår hennes huvud minst enligt det som läkaren som har tog emot henne 10-12 gånger i golvet på bilen. Alltså hon hade reella skador när hon kom till sjukhus och dog hon. Och det har gjort att folk har blivit enormt arga över det och vill ändra på det. Folk blir tillryckta och förtryckta för de minsta delar av friheter som vi tar det för givet här i Sverige. Och självklart den här folkliga ilskan tar uttryck i demonstrationer och jag hoppas det här leder till en enorm förändring i mitt första hemland. Och det som jag ser idag i mitt andra hemland, Sverige, det är ju också en känsla av besvikelse att man kommer ifrån en sån tradition som man har haft, nämligen att kunna vara de allra svagaste röst i internationella sammanhang. Och att Sverige idag
tar ställning att gå över till en krigsallians som NATO är genom den ansökan som man har lämnat. Det är ju att lämna allt som jag har upplevt att Sverige har stått för. Och det är ju verkligen med stor besvikelse och bestörtning. Tack. Nu så, Gustav, du hade någon tanke när du hörde något inlägg här, va? Det får vara lite, vi kan ha lite olika åsikter också. Kom igen. Ja, precis. Jag tänkte på fredsrörelsens framtid. En oerhört viktig del för fredsrörelsens framtid är att den också, förutom fred, måste kräva demokrati och yttrandefrihet. Alla människors lika rätt i samhället. Att visa undfallenhet mot despoter som Putin, eller att acceptera deras världsbild, deras idé om en intressesfär, det är en skymf emot alla de som tror på fred och frihet. Vi får inte darra på manchetter inför det där. Absolut inte. Så. Det är så mossigt att börja snacka om att att inte kräva demokrati helt enkelt av de som vi kräver fred av. Så. Oerhört viktigt. Oerhört viktigt. Annars förtvinar vi. Det är jag helt övertygad om. Jag, tack. Det är viktigt. Absolut. Jag tänkte alltså under något skede när de här diskussionen pågick mellan Sverige och Finland, så reste våran finansminister Damberg tillsammans med Wallenberg till Helsingfors och på ett möte. Walter, vad gick det där ut på? Vilken inblandning har Wallenberg i det här? Ja, det är ju ingen som riktigt vet, men det är klart att det militärindustriella komplexet som redan Eisenhower varnade för spelar en roll. Vi måste börja ta fram det här med gamla fina begreppet om alternativ produktion. Istället för att satsa 110 miljarder om året framöver här på försvaret, så kanske vi skulle satsa på klimathotet vi skulle behöva. Och jobben går ju lika bra, alltså en JAS-vinge och en vindkraftsvinge är i själva verket ganska nära teknologiska miljöer. Så det gamla fina begreppet alternativ produktion. Och om jag får avsluta med, så behöver UD, Utrikesdepartementet, återupprätta sin avdelning, sin enhet för långsiktig strategisk analys. Idag så ger de pengar till Atlantic Council, som är alltså NATOs tankesmedja eller propagandacentral. Vi måste börja tänka på att återupprätta begreppet gemensam säkerhet som Olof Palme talade om, och det bygger man med sina potentiella motståndare. Tack, jag får signaler här om att det är 2 minuter kvar, och då så tänker jag vi samlar ihop några av de saker som har sagts här. Ja, Svante då, sista ordet och sen går vi vidare. Jag tänker bara på en sak om själva beslutet, den här enorma vändningen i våras när det gäller NATO-frågan. I hela mitt arbetsliv så har jag ju mött människor i sorg och kris. Och en sån där gyllene regel i den sortens samtal är ju att fatta inte beslut med långsiktiga konsekvenser i en krissituation. Alltså sälj inte huset veckan efter att maken dog liksom, utan invänta någon slags normalitet. Det faller väldigt tydligt mot NATO-beslutet i våras, tycker jag. Det var en extrem situation. Det ska vi anteckna. Kravet på demokrati, kravet på att vi tar reda på vad det militärindustriella komplexet gör. Och så får vi jobba vidare på de punkterna. Kärnkraftsfrågan naturligtvis, eller kärnvapenfrågan har vi talat om också. Så att jag tror att vi slutar där. Jag tackar er. Jag hoppas att detta kan vara en liten början på en fortsatt kamp för om inte vi får ut Sverige ur NATO nu, så kanske vi får det i framtiden. Bara vi påpekar vad som är fel här och vad som är rätt. Tack ska ni ha för att ni kom.